kvantfysik är en gåta som egentligen ingen har låst än. Jag tycker det är jätteintressant med sånt. Samtidigt vill jag förstå hur kan man använda den här gåtan för att göra något nytta. Min forskning syftar till att kombinera kvantteknik, det vill säga kvantsensorer, och neurovetenskap. Vi använder kvantsensorer för att spela in hjärnens signaler. Det vill säga att fånga upp de signaler som genereras av naturligt skäl när hjärnen aktiveras eller bearbetas någon information. Kvanttekniken kan man säga är centralt för just den här typen av hjärnavbildningssystem. De magnetiska fält som genereras av hjärnens aktivitet är så pass svaga att det går inte att spela in dem utan kvanttekniken. En stor fördel med den här metoden är att det är helt passivt. Jämfört med många andra funktionella hjärnavbildningssystem behöver vi inte någon stark magnetisk fält eller strålning. Kliniska tillämpningar är bland annat när man ska göra en kirurgisk ingrepp, till exempel för epilepsi eller en hjärntumör, om man vill kartlägga väsentliga funktioner inom hjärnan för att bespara dem, det vill säga att funktionerna blir inte störda av ingreppet i sig. En forskningsfråga som vi försöker förstå bättre med vår kvantsystem är just kopplingen mellan hjärnan och hjärtat. När man hör en gråtande bebis eller plötsligt kommer ihåg att man har glömt mobilen någonstans finns en kaskad av konsekvenser som börjar i hjärnan och genomsyrar hela kroppen. Och det påverkar både blodtrycket och hjärtfrekvensen. Vi vill studera just hur hjärnan agerar och försöker att förstå om det finns sätt att minska risken för hjärtkärlsjukdomar genom att kartlägga kopplingen mellan hjärnan och hjärtat. I slutändan tror jag att min forskning kommer att göra en skillnad för många. Jag är motiverad och driven av att försöka hjälpa människor och använda min kunskap och verktyg som jag utvecklar på ett sätt som gynnar samhället och hela Sverige, kanske till och med hela världen.